Allt som har med uppgjorda matcher och manipulation strider mot hela idén med idrott. Det ska ju vara fair play, det är det handlar om. Man ska göra sitt bästa. De gångerna vi verkligen kan samla tillräcklig bevisning mot en enskild spelare, då är det en stenhård bestraffning som gäller. Man ska inte tro att man kan hålla på att begå den här brottsligheten i det fördolda i Sverige längre. Man riskerar hela sin idrottskarriär och dessutom riskerar man att hamna klona på kriminella element. Är man med en gång, det är som att ge lillfingernageln och sen åker hela armen. Säg nej och sen rapportera.